en viss glass som jag har hört ska vara jättegod. Det är den här glassen och det är melon, pirulo, watermelon, alltså någon vattenmelonsglass, alltså ett så eller något. Så den här tänkte jag testa. Alicia kom hem med den och jag bara, okej, okay, vi får den här och testa den här. Så den här ska vi testa nu. Vi öppnar. Jag hatar att ta upp glassar, för det är värsta jag vet. Jag vet inte hur jag ska ta upp den här heller. Åh gud vad gott det luktar. Det luktar asgott. Gud vad gott det luktar. Åh kolla. Det ser ut så. Det ser ut så här. Alltså kolla men så här. Det ser väldigt god ut. Alltså det är så här choklad här. Och sen så ja. Men nu testar vi då. Alltså det smakar så här verkligen riktig vattenmelon, du vet här. Orange, röd, det här, det smakar ju typ så här som vattenmelon, exakt som vattenmelon. Melon, jag ska smaka den grön också. Det gröna var godast. Och en liten sån där då. En kärna. Och den var ju god för det var ju choklad. Men det är en sån här glass som liksom släcker törsten på sommaren. Alltså det här kommer verkligen bli glass som liksom jag kommer älska i sommaren. Så det är väldigt roligt att göra såna här videos eftersom att jag testar väldigt mycket glass. Den här glassen får i alla fall 10 av 10 av mig. Alltså den är sjukt god. Ni måste verkligen testa den här melonglassen. Alltså. Den var jättegod. Men hoppas ni är nöjda med den här testsaken. Så hörs vi. Hejdå!